Hej och gott nytt år! Eller ja, ja det är inte nytt år ikväll utan på tisdag. Ja, för det var exakt klockan 12 på natten så blir det ett nytt år. Men i alla fall, jag passar på i förväg. Gott nytt år! Jag vet inte varför man firar ett nytt år egentligen. Men det är ju kul, det är ju roligt med kalas. Men man kan lika gärna fira en ny dag. Ja, då är det kalas varje dag! Kalas! Idag igen! Ja, något att fundera på. Hörrni, förra veckan i Lika eller olika som djur så träffade jag ett gäng delfiner. Och ni har kunnat rösta på webben om jag var lik eller olik en delfin. Och de flesta tyckte att jag var lik en delfin. Ja visst, det var väldigt jämnt, som vanligt. Men ändå, en övervikt på att jag är lik en delfin. Ja, jag tackar och bockar. Jag tar det som en komplimang. Hörrni, vi har träffat många djur den här hösten. Men kommer ni ihåg alla? Här kommer några stycken. Möt Harrisbråken Rigby. 24 år gammal. Ja, lite utav en gube. Vad tycker ni? Är vi lika? Eller är vi olika? Ah, han gillar att bli kliad. Det tycker jag också om faktiskt. Så där är vi ju lika. Säg god dag till... En surikat. Ja, ja, men man är inte badsugen jämt. Så enkelt är det. Ja, ja, du får hoppa i när du vill om du känner för det. Grålan, ät inte. För det tänker inte jag göra. Jag tänker vara envisare än du. Ja, du käkar lite gräs istället, va? Så här ska du se ut i hallen hemma hos en tusenfoting. Ifall de också hade skor. Nu är vi lika långa ungefär. Eller hur? Du har en fantastisk utsikt härifrån, Garp. Vet du det? Grace som ligger och sover här. Och Mary som ligger och tar det lugnt här. Ser ni vad som är fram och bak? Det här är bak. Och det där är fram. Bra, Saba! Ja, jättebra, Saba. Tyvärr hade jag ingen shampoo med mig. Men det var riktigt skönt. En svalkande elefantdusch. Men nu undrar ni, vad händer i Bolibompa nästa vecka? Jo, det ska jag berätta för er i form av en blues. På måndag blickar Sanna in i framtiden. 2014, hur kommer det bli? På tisdag då firar vi nyår tillsammans med Marcus och Nina. Sen på onsdag säger Lovisa hej då för den här gången. Hoppas vi ses snart igen. Och sen på torsdag då kommer Johan att hänga med Bolibompa-djuren. På fredag då är Nina här. Försöker göra sig stark och smidig och ja, träna allmänt. Och nu tillbaka på lördag igen. Får oväntat besök då. Inte jag. Och jag syns här på söndag som vanligt. Ciao! Woo!